Ja, hejsan. I dagens ämne så tänkte jag ta upp om att om våran självbild, din och min självbild. Och det är ju ett gissel för oss alla, det här med självbilden. Och jag kan ju bara säga det, jag har börjat på filma och så här. Om man frågar om någon, om man får filma någon och någon vill vara med och så där, så blir det ofta en väldig reaktion. Och då märker man människor som man tycker är jättevackra och jättefina och tänker att den här människan kan ju inte ha något komplex. De har faktiskt jättekomplex. Och jag har ju känt själv när man ska filma sig själv och så att det är ganska tufft faktiskt att titta på sig själv och så. Nu är det ju en träning också så, men de sakerna och de komplexen, det har ju med självbilden att göra. Så att det här med självbilden, det är väldigt tufft faktiskt, men det är också väldigt viktigt att du och jag får en förmåga att älska oss själva och tycka om oss själva som vi är. För att du och jag, vi är ju skapade till Guds avbild, någonting unikt, någonting fantastiskt. Och om jag säger att jag är så ful, jag är så missbildad och ful, det jag säger det är egentligen att Gud är ful och Gud är missbildad. För att vi är ju skapade till Guds avbild. Så att människan är någonting väldigt vackert. I alla fall var vi kanske ännu finare innan syndafallet. Nu är vi ju inte perfekta utan vi är ju lite defekta och så, i och med att vi lever i en fallen skapelse och sådär. Så att vi har nog alla våra små defekter och så, men fortfarande så är människan någonting väldigt vackert och någonting väldigt fint. Och eftersom människan är skapad till Guds avbild så är det ju inte speciellt konstigt att djävulen attackerar oss just på det området också. Att vi är fula och sådär. För att djävulen han hatar ju dig och mig. Och vi påminner ju om Gud helt enkelt eftersom vi är skapade till hans avbild. Så att vi får ju möta ett väldigt hån där egentligen. Och man kan ju se hur det ser ut i världen och så. Det är ju inte speciellt kul. Jag sitter här ute i skogen och kokar kaffe som vanligt. Ni som har sett det här flera avsnitt, ni håller på att känna er bekanta med det. Men jag måste ändå berätta, om det är någon nytillkommen tittare här, så jobbar jag i skogen på dagarna. Och när jag har rast och så då passar jag på att spela in de här avsnitten. Och då kokar jag lite kaffe och så då får jag lite kaffe efter maten också. Det är ju så fantastiskt gott att koka kaffe utomhus. Det blir den här röksmaken och det är kaffe, så det är faktiskt väldigt gott. Och idag slipper jag ha solglasögon på mig. Jag hade det förra avsnittet för det var så soligt och det blir så ljust. Men idag så snöar det lite och sådär, så att idag så behöver jag inte ha solglasögon. Och så, eftersom det snöar och kameror och sånt är ju lite fuktkänsliga, så jag har lagt en tröja där över kamerorna. Så att det ser ganska kul ut faktiskt. Det ser ut som någon sån här skojig gubbe faktiskt. Just det. Jag ska läsa ur första Mosebok, första kapitel och vers 27. Bara för att bekräfta när jag sa om att Gud har skapat oss till sin avbild. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Och Gud välsignade dem. Och Gud sa till dem, var fruktsamma och förökar, uppfyll jorden och så vidare. Och här kan man säga att vi är skapade till Guds avbild, till någonting fantastiskt, någonting underbart. Så att det är något att tänka på, att du och jag är fantastiska och vi är väldigt vackra och underbara. Och Gud, han vill ju verkligen upprätta din och min självkänsla, för att ska vi vara i funktion och så är det viktigt med våran självbild, att vi tycker om oss själva helt enkelt. Jag tänkte vi ska lyssna på en låt nu som heter Konungen kommer. Och jag ska läsa sen ur Höga visan, så att den här låten kommer ur Höga visan. Och den här låten kom till ett brudpar faktiskt. Och den kom till innan hon hade träffat honom. Så att jag fick vänta med den här låten i 5 år faktiskt till den här bröllopsdagen. Och det är väldigt speciellt också för att det är en tjejkompis jag har som heter Signe Sandelin. Och hon har gjort illustrationerna till den här. Så att det kommer att bli som en saga.
Och det var ju väldigt speciellt också att när jag gjorde den här låten, och jag gjorde ju en DVD som heter Fröken Öken där jag har en massa låtar, och det är där jag har klippt ut de här låtarna. Och när jag gjorde den här låten en natt, så då var det som jag bara kände att, ja, men Signe ska göra illustrationer till den här låten. Och ja, jag kontaktade henne och sådär, och det gick väldigt snabbt. Och då berättade hon sen att hon var redan förberedd för de här bilderna, så hon hade redan som sett dem för sin inre syn. Så att så kan det vara med den helige ande. Så att det här är en speciell låt. Varsågod. Som snö, den landade på axeln bredvid hennes saga. Duvan sa, du måste göra dig glad, han kommer snart och hämtar dig. Konungen kommer för att hämta sin brud, som en lilja bland törnen, så ren och klar. Jag såg en kung, han var väldig i makt, han skulle ha bröllop, ja, snart blir det fest. Bruden hon höll på att göra sig klar, reningen i renhetens barn. Konungen kommer för att hämta sin brud, som en lilja bland törnen, så ren och klar. Nu står de där, hon och han, hand i hand, och lovar varann. Evig trohet i nöd och lust, dela glädje och sorg till livets slut. Konungen kommer för att hämta sin brud, som en lilja bland törnen, så ren och klar. Du himmelska bröllop, vad vacker du är, som liljan i dalen, en väldoft du är. Han väntar på mig, och han väntar på dig. Vara med, jag vill du vara med. När konungen kommer för att hämta sin brud, som en lilja bland törnen, så ren och klar. Konungen kommer för att hämta sin brud, som en lilja Ja, det var Konungen kommer. Och vi talar ju om självbild idag. Och det kan ju vara väldigt jobbigt för oss. Vi kan ju till och med vara utsatta för mobbing och utanförskap och såna här saker. Och det slaktar ju våran självbild väldigt mycket. Och kan vara oerhört jobbigt och smärtsamt. Och det är ju människor som har fått hela sitt liv slaktat på grund av mobbing och utanförskap.
Och jag har ju jobbat som kyrkogårdsvaktmästare och så här. Och jag har ju fått se konsekvenserna av när en människa har fått leva utanförskap och sådär. Så att, ja, människor som har hamnat snett i livet helt enkelt på grund av utanförskap och så. Och det är ju en väldigt smärta då en människa går bort för tidigt och så. Så att det kan ha ohyggliga konsekvenser faktiskt och vara en väldigt smärta i det. Men även om du eller jag har levt i utanförskap och känt oss ensamma och sådär, så tror jag Gud vill verkligen upprätta självbilden. Och vi ska läsa ur Höga Visan och det kan du gärna göra. Och det är ju en bild på Jesus och församlingen. Alltså den bild som Jesus har av dig och mig. För vi är ju bruden och Jesus är brudgummen. Det är det bildspråket. Och då kan du läsa vad mannen säger om kvinnan. Och då kan du se på Guds syn på dig och mig. Och på hur Gud ser på dig och mig. Och är man nu man så då får man ju som omformatera det här och tänka om lite. Nu är det ju väldigt populärt i dessa tider med sådana saker. Men nu tänkte jag mer på ett sunt sätt. Så att man får tänka sig som en kvinna om man är man. Och ta emot det här vad Gud säger om oss och så. Jag tänkte vi kan läsa ur Höga Visans 7:e kapitel. De första 9 verserna här. Och då står det så här. Hur sköna är inte dina fötter i sina skor, du ädla. Dina höfters rundning är som ett bröstspännes kupor, gjorda av en konstnärs händer. Ditt sköte är en rundad skål, må vinet aldrig fattas däri. Din midja är en vetehög, omhängnad av liljor. Dina bröst liknar ett killingpar, tvillingar av en gasell. Din hals liknar elfenbenstornet, dina ögon dammarna i Hesbon vid Rabbinsporten. Din näsa är som Libanonstornet som skådar ut mot Damaskus. Ditt huvud höjer sig som Karmel och lockarna på ditt huvud har purpurglans. En konung är fångad i dess snara. Hur skön och ljuv är du inte, du kärlek, så följd av lust. Ja, din växt är som ett palmträd och dina bröst liknar fruktklasar. Jag tänker, i det palmträdet vill jag stiga upp. Jag vill gripa tag i dess kvistar. Må dina bröst då vara mig som vinträdets klasar. Och doften av din andedräkt som äpplets doft. Och din mun som ljuvaste vin. Och det här är vad Jesus säger om dig och säger om mig. Och det är fantastiskt att läsa och väldigt uppmuntrande. Så läs gärna Höga Visan. Den är ju väldigt romantisk och nästan erotisk. Fast på ett sunt sätt. Jag pratar inte om porr och sånt här. Så att det är ett väldigt speciell bibelbok. Och det finns väl till och med de som har tyckt att det inte passar i Bibeln och så. Men Gud är ju inte religiös som människorna är. Utan han är fri från religiositet och sånt här. Så att det är väldigt speciellt. Och Gud vill verkligen upprätta din och min självbild. Sen så slaktas ju självbilden väldigt mycket av, inte bara av mobbing och sånt här, utan av världens ideal. Jag har en liten anteckningslapp här, för det här avsnittet jag spelade in förut, och det är ganska länge sedan, så att jag tittar på den här misslyckade videon i morse då, för jag fick en till bildkvaliteten, så jag har fått göra om allting, så att då kan man behöva påminna sig lite och sådär. Annars brukar jag som bara flöda fritt och så, men det är mer när ett ämne är aktuellt och sådär. I alla fall, självbilden, den är ju någonting som slaktas i den här världen. Om man ser tidningar och media och tv-reklam, och hela tiden så ser man de här trådsmala idealen. Och de här idealen som väldigt få kan leva upp till. Och ser man då på de här stjärnorna och de här lyckade modellerna och de här som människor ser upp till, så är det människor som mår jättedåligt. Och jag skulle kunna tänka mig att missbruk och självmord och överdoser och sånt är mer vanligt faktiskt bland de här kändisarna och så kallade stjärnorna än vad det är bland vanligt folk. Så att våran bekräftelse,
Det ska vi inte ha på det sätt som världen tror. Att man ska hitta skönhetsidealet. Nu är vi ju snygga ändå. Och väldigt vackra eftersom vi är Guds skapelse och så. Så att vi behöver inte söka de idealen. Och en del söker bekräftelse och försöker få en bra självbild genom att skaffa prylar eller ha ett häftigt liv på något sätt. Men det är inte det som Gud har tänkt för dig och mig. Utan vi ska finna våran trygghet och våran självkänsla i honom. Nu håll kaffe på koka. Jajamän. Bubbla för fullt där. Aj. Så att det är jättebetydelsefullt. Vi ska bara se om jag kom på något mer nu. Ja, hör du, det är ganska lugnt faktiskt. Jag tror vi ska ta och titta på en låt till. Och det är en låt som heter Pappa i himlarna. Och det är en lovsång till vår himmelske pappa. Ja, det här var Pappa i himlarna, en härlig lovsång. Och vi får ju lovsjunga våran himmelska pappa och upphöja honom. Och vi har ju talat idag om våran självbild. Och människor har ju kanske aldrig haft så dålig självbild som man har idag. Och det är ju ett väldigt hårt samhällsklimat och sådär. Mycket som är väldigt tufft och jobbigt idag. I dagens samhälle på något sätt. Och kraven på barna ökar hela tiden. Ja, det är väldigt sjukt. Men i det här, det står att vi lever i världen men inte av världen. Och det gäller de här idealen och sakerna också. Att du och jag är fria. Och har vi vår trygghet i att vi är älskade av Gud. Och har vår självbild genom honom på något sätt. Att även om näsan är lite på sne eller jag är lite för fet eller för smal. Eller vad det nu må vara som vi tycker inte är
riktigt tillfredsställande. För det finns nog ingen människa som egentligen är helt nöjd med sig själv. Utan alla människor har eller har haft problem med självbilden. Men det är någonting som Gud vill upprätta. Och när vi har tryggheten i honom och vet att jag är älskad som den jag är. Jag tycker bara häll upp någonting här. Då har vi den tryggheten. Och då vet vi att vi är älskade och underbara och fantastiska. Och tänk vad människan är skön och fantastisk. Skapelsens krona. Skapelsens mästerverk på något sätt. Och det är inte underligt att det är attack på människan och att djävulen vill slakta och förgöra genom de här samhällsidealerna på något sätt. Och vi har ju verkligen ofta sjuka förebilder. Det är någon galen popstjärna eller någon sån här anorektisk fotomodell. Så att det är väldigt sjuka ideal som människor har idag. Men vi ska ha Jesus som vårt ideal. Och då får vi en upprättad självbild och får må gott. Så att läs gärna Höga Visan och memorera på det och bara njut av att så här älskad är jag, så här fantastisk är jag. Det här säger mannen, brudgummen om mig, om Ingvar, om du som kanske heter Kajsa eller Olle. Så kan man bara njuta och så får det på något sätt de här ordena verka i vårt hjärta. Och vi får bli upprättade. Jag tänkte jag lägger ut min sån här hemsida. Så kan du gärna besöka gästboken och skriva en liten rad. Jag lämnar också ut e-postadress. Får du gärna mejla om det är något du tycker eller tänker eller sådär. Eller bara höra av det. Det är bara jättekul att få höra vilken respons det är på det här. För att jag är ju en ganska enkel person. Och det är ganska enkelt det jag gör. Men jag har väldigt roligt alltså, det har jag. Det är jättekul att spela in det här och det är en gåva att få den här möjligheten. Så att du ska veta att den som har roligt, mest kul, det är jag. Som vanligt så skulle jag ju självklart bjuda på lite kaffe om du var här. För nu har ju kaffe klarnat. Så att nu kan man hälla upp det goda, härliga kaffet. Men nu är du ju inte här. Så att vi får ta kaffe en annan gång. Du ska ha det så gott. Hej då.